Jag struntar i vilken sexualitet du har. Jag säger bara att politiken ska inte vara identitetspolitik på ett sånt sätt. Där man säger att bara de som är homosexuella kan, kan representera de homosexuella. Och de i sin tur är en så otroligt viktig och de är också förtryckta och de ska vi hjälpa. Och kvinnor är också förtryckta och därför så är det bara just könet på kvinnan som är det viktiga. Och bortse från klass.